Ekvall möter presenteras av Carlsberg Alcohol Free. I Ekvall möter har vi fått besök av Elin Rubensson som sitter här i stolen mitt emot på sin favoritsida. Tänk att det finns intervjuobjekt som har favoritsida som Julio Iglesias har. Du är inte den första, du är den andra här nu på kort tid. Varför är det här din favoritsida? Nej, det kan jag inte svara på. Jag tycker det ser bättre ut från den sidan än från den sidan. Och som ni hör, vi nästan samma dialekt. Även om du var på mig här innan och sa att du, jag inte riktigt pratade skånska. Det har man ju för mig att höra. Nej, jag tycker du har tappat den lite. Jag har tappat den lite. Och du är ifrån Marieholm som ju ligger mitt ute på Bystan. Där du på något vis började din fotbollskarriär. Hur var det? Det var en bra by att växa upp i. Började ju spela tidigt. Det fanns inget flicklag. Det var nästan bara pojkar som spelade i Marieholm. Så jag började ju helt naturligt att spela med killar. Gjorde det till jag var 13. Så jag hade en fantastisk tid. Och du fortsatte alltså från tidig ålder och spelade med killlaget hela tiden? För att det inte fanns någon tjejlag eller för att du var så pass bra så att du borde spela med killar? Nej, men jag var ju duktig, det var jag. Jag stack ut bland killarna också. Ja. Och jag hade ju en fantastisk utveckling under de åren. Det var ju tuffare att spela med killar, det var högre tempo. Sen absolut, det fanns ju inget flicklag. Så det, men för mig var det helt naturligt, jag ville spela fotboll sen om det var med killar eller tjejer. Men det utvecklade mig väldigt mycket att spela med killar. Men vilken status du måste ändå ha fått liksom, i den åldern och vara en bra fotbollsspelare och då lira med killar på något vis? Jo, men det är klart, det blev ganska omtalat i början innan. När vi mötte nya motståndare så var det lite, men de viskade innan matcherna och de har en tjej i laget och sådär. Och jag hade ju tur att mina killarna i mitt lag, de stod alltid upp för mig. Det var många gånger de sa till killarna i motståndarlaget att, men vänta bara. Och jag gjorde ju mycket mål som ung. Jag var ju snabb och petade förbi. Och när jag hade gjort 3-4 mål i en match, då var de inte riktigt lika kaxiga efteråt. Häftigt. Jo, men det är klart, det var häftigt. Och kändes det på något vis som att du tyckte det var annorlunda för att du var en tjej bland killarna? Eller tänkte du bara på att men det här är fotboll och det är det jag tycker om att göra? Jag tänkte faktiskt inte så mycket på det. Det är klart det fanns med i tankarna, för det var ju lite speciellt och jag fick ju lite mer uppmärksamhet. Men jag var den personen jag körde bara. Tänkte inte så mycket. Sen var det mer folk runt omkring som uppmärksammade. När man spelar eller bor i litet samhälle och sådär så kan jag tänka mig också att det finns annat att göra än att bara spela fotboll. Hade du några andra val? Jag spelade innebandy också. Ganska länge. Också med killar. In i Eslöv. Det fanns inte i Marieholm dock. Men in i Eslöv fanns. Så det var egentligen det. Jag testade väl på lite gymnastik och sånt där. Men det var inte mina grejer. Varför blev det fotboll? Varför var du så intresserad av fotboll? Min storebror spelade. Och pappa var involverad som ledare i hans lag. Så jag var nere och tittade på hans träningar. Och ville bara börja spela. Var det mycket så att man lirade hemma också då? Om pappa och brorsan spelade till exempel? Speciellt kan tänka mig att det är lite mer i byarna kanske. Att man är ute på kvällarna. Och jag spelade mycket med grannarna ute på gatan. Vi spelade street hockey och allt möjligt. Det var mycket aktivitet ute. Och man sprang över till kompisar lite då och då. Så det var mycket. Och mycket fotboll också på fritiden. När du blev 13, då fick du snällt börja spela med tjejer helt enkelt. Var det en svår omställning? Det var det. Jag minns det rätt så väl att dels bara komma in till ett tjejlag. Tjejer beter sig lite annorlunda i gruppen än vad killar gör. Då vill man gärna veta på vilket sätt. Ja, men speciellt kanske ute på landet. Jag kom till en annan Stehag som är en annan by utanför Eslöv ute på landet. Och det var tjejer som hade spelat ihop sedan de var små. De var jättetajta och gick i samma klass. Jag kom utifrån. Så det var en liten, det tog lite tid att vänja sig. Och det handlar ju om att bli kompisar också. Jag kände inte dem innan. Nej. Men de välkomnade mig jättebra. Men sen var det framförallt tempot och själva spelsättet som var den stora skillnaden. Det blev lite att jag gick ner mig i tempo också när jag gick dit. Så jag vet, mina föräldrar var lite frustrerade där ett tag, för de såg att jag kunde så mycket mer, men det tog liksom tid innan jag kunde få ut det bland tjejerna också. Och den här jämförelsen då som ju då ständigt görs, framförallt av män, som vi har vant oss vid.
Kan du säga att de skillnaderna som i så fall finns, de här fysiska skillnaderna, märkte du av tydligt när du bytte från killa till tjeja? Mm, ja, framförallt var det ju snabbheten. Och, med killarna var jag ju tvungen att ta för mig så mycket mer för att hänga med. Jag var ju alltid tvungen att gå på max och visa att jag tryckte till killarna lika mycket som... Ja, men du spelare liksom. De spelar. Ja, precis. Jag var inte rädd för att gå in i närkamper. Och när jag kom till tjejlag så var det lite försiktigare. Speciellt i de yngre åren kanske. Det är inte lika mycket att man bufflar sig fram på samma sätt. Du är ju den typen av spelare som kan spela precis vad som helst. Jag vet inte om du har stått i mål någon gång, men i stort sett alla positioner. Ser du det som en fördel eller en nackdel? Nu ser jag det som en fördel. Men det, jag ska inte säga att det har varit till min nackdel, för att det är på grund av det som jag har spelat väldigt mycket och väldigt många landskamper. Jag har spelat väldigt många landskamper som ytterback, och även om jag kände att det inte är där jag får ut mitt max, så var det där laget behövde mig. Och då, jag är en lojal spelare och jag spelar alltid där tränaren vill ha mig. Men det är klart att det kan bli en frustration också när man känner att jag får inte ut fullt av mig själv och jag känner inte att jag kan ge max till laget. Men som sagt, jag spelar. Men det där är ju en sak som man som spelare gärna säger och såklart att amen, det här blir bäst för laget och sådär. Men alla som har spelat fotboll vet ju också att det är väldigt mycket roligare att spela om man får spela där man helst tycker att man ska spela. Ja, det var ju den punkten jag kom till sist. Att jag hade spelat rätt många år som ytterback och kände att det är inte här jag vill fortsätta spela. Så jag tog snacket med tränarna och sa att jag sa vad jag kände, att vill ni ha mig där så spelar jag där. Det måste de känna, men det är inte där jag tycker det är som roligast. Det är inte där ni får ut max av mig. Varför är det tråkigt att vara ytterback? Varför tycker alla att det är tråkigt att vara ytterback? Nej, som jag sa, det är inte tråkigt. Det var väldigt många roliga matcher. Men mina kvaliteter får jag inte ut nästa. Utan jag ser ju mig som en offensiv spelare. Vad betyder fotbollen för dig? Allt. Eller i alla fall väldigt mycket. Jag har ju väldigt mycket vid sidan av också, som betyder väldigt mycket. Men jag har ju alltid levt för fotbollen. Och kommer du har ju inte varit ute i nu, så att säga, i det vi kallar proffslivet, fast ni alla nästan ändå är proffs ändå. Men utomlands, och då undrar man ju varför, eftersom alla i stort sett har chansen och möjligheten. Nej, men jag har trivts väldigt, väldigt bra här i Sverige. Trivts jättebra i Göteborg. Jag tycker vi, som nu när vi fått in nya tränare, vi spelar en jätterolig fotboll där jag utvecklas jättemycket. Och det är framförallt det jag känner, att jag utvecklas så väldigt mycket här. Och sen som jag sa innan, för mig är det väldigt viktigt att ta mycket vid sidan av. Jag har mycket andra projekt vid sidan som jag tror, om jag är bra i det så blir jag en bättre fotbollsspelare. Men du har haft erbjudande. Är det väldigt mycket mer pengar i er värld? Alltså, jag fattar att det inte är Zlatan pengar, men du förstår vad jag menar. Alltså, det är klart det skiljer mycket i om man går till en stor europeisk toppklubb. Men jag har det väldigt bra i Göteborg också. Och har det varit svårt då, menar jag, att välja bort de erbjudanden du har haft? Nej, för det har inte känts rätt just då. Utan det, där jag har varit i livet just då har varit... Men det har varit Sverige för mig. Jag vill fortsätta min utveckling. Sen har jag sagt att det kanske kommer till en punkt där jag känner att nej, men nu är jag redo att ta steget. Och som sagt, jag... Har inte riktigt spelat på den positionen tidigare som jag kanske har velat. Och inte varit beredd att gå utomlands och spela på en position som jag inte vill fortsätta i. Om man tittar lite närmare på det, om man går upp på nätet så hittar man ju, jag hade faktiskt ingen koll, men hittar Style by Rubensson. Som ju är ditt eget, ska vi kalla det för brand eller märke eller vad ska vi kalla det för. Som handlar väldigt mycket om inredningsdetaljer, kan vi kalla det för. Som du startade för något år sedan. Kan du berätta, vad gör du då? Vi ser någon som har med det att göra. Ja, jag är utbildad inredare. Och kände att jag ville utveckla det lite. Så jag och min man, vi startade upp ett företag där vi designar egna produkter. Som jag säljer i en webbshop. Så det är väl egentligen det. Har ute det i några butiker också. Så det är kul att ha något vid sidan av. Jo, men du stickar kuddar. Alltså det är, alltså jag har ju sett att du satt med sådana här jättestickor och stickade... Ja. Det finns såna här stora plädar som jag säljer och stickar. Som är väldigt populära i inredningsbranschen. Så ja, ganska kreativ av mig.
Varför kom du på att du skulle göra det här? Jag såg, de är som sagt ganska trendiga i inredningsvärlden och velat ha en sån själv. Så då kollade jag upp det lite, hur man kan få tag på det. Jag lärde mig sticka när jag var liten. Så tänkte jag, kanske kan testa göra en själv. Och sen så gjorde jag det och då kom det fler som ville köpa det. Och det var egentligen där idén kom om att starta företag. Jag fick ganska mycket förfrågningar om folk som ville ha grejer. Hur har du tid då? Du kanske har hur mycket tid som helst. Det kanske man har som fotbollsspelare när jag tänker efter. Ja, tid har jag. Okay. Det är såklart går i perioder. Nu har det varit, detta året har det varit väldigt mycket landslag och sådär. Så då har jag inte kunnat jobba lika mycket med företaget. Kommer det att vara någonting som du ska göra i framtiden också? Ja, det är lite det jag tänker också, att jag vill bygga upp någonting för framtiden och efter karriär. Ja, du nämnde det själv precis. Flyttat till ett hus för ett tag sedan, du har mycket att göra där. Och din man är ju fotbollsspelare, för detta fotbollsspelare, eller hur? Hur mycket fotbollssnack blir det, Emma? Nej, det är klart det blir mycket. Han förstår ju också min situation. Men han förstår ju också när vi inte ska prata fotboll. Okay. Så det är en bra balans. När ska man inte prata fotboll? Ja, efter en förlust är det inte jätteroligt. Ska jag säga att han också var ju väldigt lovande. Oerhört lovande. Du får ju säga själv vad han heter. Eller? Ja, Filip. Ja. Rubensson heter han. Ja, ja okej. Okay. Han tog ditt namn. Ja, han gjorde det. För innan hette han? Stenström. Stenström, ja. Och värvades ibland med FF och sådär. Men karriären tog nog inte riktigt den farten som många hade trott. Nej, han fick ju tyvärr sluta på grund av alla hjärnskakningar som han åkte på. Så det var synd. Men han mår bra idag. Och har det varit viktigt för dig att leva med någon som är som... inte bara just kanske fotbollsspelare, men som har varit med i gamet liksom, på något vis. Jo, men det har varit jätteviktigt. Han, som jag sa innan, att han förstår ju precis alla situationer som jag hamnar i och när, vilka knappar man ska trycka på när. Så det har varit jätteskönt och viktigt. Vi lever också i nya tider, det har du koll på. Det händer ju mycket, inte minst på damfotbollssidan, som är positivt. Stort sett bara positivt. Med den publikutvecklingen som har funnits på åtminstone vissa matcher ute i Europa och generellt i stort. Hur ser du på det som har hänt och är du, ska vi säga, överraskad av att det har gått så fort som det har gjort här på senare tid? Fantastiskt kul att det har gått, eller att den utvecklingen har skett. Och det är väl senaste året som det har exploderat ordentligt. Det har varit de här stormatcherna ute i Europa som har dragit 40,000-60,000. Så det är klart, det har exploderat ordentligt senaste året och det är väldigt kul nu inför VM att det är nu det händer. När man ser de här större lagen, alltså ett större klubblag, att de startar upp damfotboll och sektioner och lag och sådär. Känner du att det är genuint eller finns det en risk att de gör det mera för att de tycker att det är liksom politiskt korrekt? Nej, jag tycker det känns genuint. Sen har inte jag varit ute i storklubbarna och vet inte exakt hur det fungerar. Men det känns verkligen som att det satsas på damfotbollen nu och folk har börjat förstå värdet i att satsa på fotbollen eller på damfotbollen. Varför har det tagit så lång tid? Ja, det är en bra fråga. Ja, det är en jättebra fråga. Det är fler flickor som har börjat spela fotboll. Men jag tror man har börjat förstå värdet i att också börja satsa på damfotbollen. Det ger resultat. Det är en kul fotboll att titta på. Men sen varför det tar tid är en svårt svar på. Brottas du fortfarande med, vad ska man säga, den problematiken som finns, att det finns människor som tycker att ta saker och ting vad ni sysslar med och inte sysslar med. Finns den, lever den kvar fortfarande som du ser? Ja, den finns ju hela tiden. Men den finns väl egentligen med allt man gör. Det finns ju alltid folk där ute som tycker och tänker. Sociala medier var inte bara till godo. Nej, och det är också en sak. Sociala medier har ökat enormt senaste åren. Och det är också både på gott och ont. Folk kommer ju närmare oss som fotbollsspelare. Här hemma, om vi nu pratar stora klubbar, så du spelar ju själv i Göteborg och du har ju varit i Malmö också. Både IFK Göteborg och Malmö FF har ju inga damfotbollssektioner, vilket ju går lite stig stäv med hur det ser ut ute i den vilda världen. Vad tycker du om det? Jag tror inte det hade varit fel att starta damlag i de klubbarna också. Vad skulle det ge? Jag tror att man hade kunnat utnyttja varandra.
jobba mer närmare ihop med herrfotbollen, kunna utnyttja varandras supportrar, utnyttja marknadsföringen. Jag tror det hade gett mycket för alla. Finns det en tröghet fortfarande i att se de här möjligheterna någonstans? Alltså jag tycker ändå att det jobbas med det. Det har lyfts upp nu och det händer mycket, både ute i världen och i Sverige tycker jag. Men absolut så önskar man att det går fortare ibland. Jag tänker också att man kan, nu sitter vi här och pratar, man kan också bli fädda på de här frågorna, att de hela tiden dyker upp. Och att de hela tiden måste dyka upp på något vis. Vad tänker du kring det? Ja, alltså det är ju så. Vi är vana vid det nu. Och vi kan egentligen inte göra mer än vårt jobb och vi kämpar också ständigt för att det ska gå snabbare inom damfotbollen. Men nu känner man ju också att det har gett resultat, det händer grejer. Så nu får vi ta tillvara på detta också och försöka bygga på det ännu mer. Gött. Vi har lite kortfrågor här. Man får välja svar. Eller vad man nu vill, är du beredd? Vi börjar med favoriten. Favoritmat. Tacos. Tråkig. Ja. Du är den andra som säger tacos. Ja. Du är den tredje sedan jag pratar med Anders Svensson. Ja. Favoritskådis. Oj, jag är så jättedålig på skådespelare. Man behöver inte svara om att det har någon. Nej, jag tyckte hon var bra i Vår tid är nu. Nina, vad heter hon? Jag är också skitdålig på skådespelare. Ja, hon, Nina Levander heter hon i tv-serien. Jag kan inte ens vad hon heter. Ta nästa. Favoritserie? Oj. Vår tid är nu. Favoritsemester? Skidsemester. Skit eller skid? Skid. Skidsemester? Ja. Med något speciellt ställe? Ja, Alperna är fint. Åre annars. Får ni åka skidor ni fotbollsspelare? Ja, vissa klubbar får jag inte. Ja. Men ja, Göteborg. Favorittränare? Tränare? Min ungdomstränare som jag hade i Marieholm. Helene heter hon. Bra Helene. Ja, var du, jag förstår inte varför du skrattar, men det var Åsa, svårt att välja. Åsa ska vi till. Åsa och Helene, de hade jag. Åsa och Helene. Ja, det är mina favoriter. Ja, favoritfärg? Svart. Nej, det är det inte. Ta något annat. Gul. Jag har ingen favorit. Du har ingen favoritfärg. Nej. Men jag tänker mig att en inredare kanske ändå har en favorit. Ja, det är sant. Men jag är väldigt neutral av mig. Vitt gillar jag. Som inredare, alltså, har du någon stil som du gärna eftertraktar? Jag är ganska modern stil. Stilrent. Mycket ljust vitt. För att jag också förstått att du vill att det ska vara ordning och reda. Ja, pedantisk. Är det? Men jag är också väldigt slarvig. Det tror inte folk. Men kan man vara både och? Ja, alltså jag stökar ju ner på 2 sekunder hemma. Aha, och sen blir jag ju sur på mig själv att jag måste gå och städa direkt. För att pedanter är ju sådana som liksom, pennan måste ligga rakt. Jo, men så ska vi ha besök så är jag ju, då är jag så, då ska den stå där. Men är jag hemma själv och du kan fråga Jonna som jag bor med här. På hotellrum? Ja, ni delar rum i landslaget? Ja. Nej, det är kaos. Det är kaos på rummet alltså? Ja, det är mitt fel. Okej. Favoritmotståndare? USA tycker jag är roliga att möta. Alltså jag tänker kanske specifika spelare. Men jaha, jag tog hela laget. Nej, jag är inga motståndare. Du hatar alla. Ja. Favoritjournalist har vi en fråga som heter. Patrik Ekwall. She's a liar. Och så ska du välja mellan två här. Lotta Schundin eller Marta? Det är två som jag har spelat med, båda två vänner. Jag kan inte välja. Ja, man måste välja. Måste jag välja? Det är sådana reglerna. Låta på det. Gräs eller konstgräs? Gräs. OS eller VM? Det är så olika turneringar, men VM. Norge eller Danmark? Norge. Badtofflor eller högklackat? Badtofflor. Ja, men sluta nu med era badtofflor. Jag kan inte gå i högklackat. Jag skulle bara bli lite längre så det är kanske där. Men badtofflor, det jag har sagt det tidigare. Ni måste sluta med det fotbollsspelare. Men det ser inte klokt ut. Så vi ska gå i sneakers här inne på hotellet hela tiden? Ja, det ska, hellre det. Dina skor kan vi gå. Vi måste lägga ner badtofflorna.
Alltså, högklackat tycker jag inte ni ska gå i kanske. Nej. Just. Jag vet inte om ni är så bra på det heller. Nej. Let's Dance eller På spåret? På spåret. Varför då? Ja, man lär sig lite av det. Ja. Jag behöver inte lära mig dansa. Friends eller Ullevi? Ullevi. En tunnel eller en klacksback? Om jag tunnlar någon då. Ja, alltså inte åka på en. Nej, tunnel. Nej. Alla dagar i veckan. Du gillar att säga tunnlar? Jag älskar tunnlar. Vilken är din favorittunnelfint? Oj, finns det en fint? Ja, det finns fint. Ja. Det finns det väl. Ja, men det är när man står och man klackar den liksom. Precis. Man klackar den bakåt. Du har en i ryggen. Den som Ronaldinho gjorde på Jesper Blomqvist. Typ så. Ja. Ja, jag vet inte, men säkert. Messi eller Zlatan? Messi. Det kan jag inte säga. Jo, du sa ju det. Men man får, min följdfråga var ju mera så. Varför? Ja, men det är faktiskt, jag har haft han som idol länge. Tycker jag gillar hans spelstil. Ni gillar inte Zlatan efter hans uttalande? Zlatan är en fantastisk fotbollsspelare. Jag älskar det svaret. Ja. Ja, men man får frågor så, måste man ju, så ska man svara på dem. Ja. Hur ser du annars på din framtid? Du säger själv att du redan har börjat skaffa dig liksom ditt eget företag och ska jobba vidare med det eftersom vi alla vet att ni tjejer, ni kommer inte kunna tjäna så mycket pengar så som läget är just nu så att ni kan leva på det i resten av livet. Funderar du kring det hela tiden? Ja, jag försöker alltid tänka ett steg längre också. Jag tycker det är viktigt att bygga upp någonting för att inte stå där den dagen det händer. Ja. Som vi var inne på innan, min man var tvungen att lägga ner karriären på grund av skador. Ja. Det kan hända, ta i trä. Men då gäller det att vara förberedd. Finns det många som inte tänker så? Det tror som jag. Som du känner av liksom när du ändå... Och det jag säger inte att något är rätt eller fel. Många vill ju leva 100% fotboll när de väl kan. Och det är inte fel att göra det. Men jag tänker att jag vill bygga upp någonting. Men så hur ser din liksom dag ut? Förmiddagsträning, eller? Eftermiddag. Ni tränar på eftermiddagarna. Så på dagen har du ändå lite, lite tid och möjlighet över. Mm. Ganska mycket tid och möjlighet över. Ja, det har jag. Så ja, jag har tid. Tid till att fixa huset. Vad gör du på det där huset? Oj, det var jag inte. Nej, men jag hittar alltid något projekt. Renovera, måla, dona, städa efter att jag har stackat ner. Och djur? Nej. Ja, en katt. Okej. Okay. Ja, det är ett djur. Ja, det är verkligen ett djur. Det är inte så mycket till djur. Nej, men det är ju om man bor på landet. Du bor ju inte, ja, du bor utanför stan, eller hur? Mm, jag bor på landet. Ja, men du är ju från Marieholm och då tänkte jag kossor och getter. Ja, nej, jag har inte en kossa i trädgården. Nej. Här kanske vi får klippa ändå, känner jag. Det är ju ett djur, ja. Just djursnacket. Bloopers. Djursnacket får vi klippa, helt enkelt. Det var superkul att få träffa dig och prata allt möjligt med dig. Jag önskar dig lycka till med allt framöver. Och inte minst designbiten, den är ju häftig. Tack. Den tror jag på. Och kanske kan du en dag lära mig sticka med de här jättelika stickarna. Jag ska försöka. Tack så mycket. Tack. Tack.